Hej! Har du Max, Ebba, Johan, Oliver eller Torbjörn som VU? Då ska du lyssna riktigt noga nu. För det är nämligen så att mellan den 11 november till den 11 december så kommer det pågå en värvartävling mellan alla er elevkårer med någon av tidigare nämnda verkisar. Det är alltså dags att göra sig redo och värva varenda kotte på skolan. Och nu kanske några av er tänker, men vi har redan värvat största delen av skolan. Vi vill ju också vara med och tävla. Lugn, det är ni. Självklart är alla med per automatik. Så, hur vinner ni tävlingen? Först och främst kommer vi ha en tävling som mäter kvalitet. Ett pris kommer delas ut till den elevkår med den mest kreativa värvningskampanjen under tävlingens gång. Vinnaren av detta pris utses av en jury. Vi kommer också ha en tävling som mäter kvantitet. Priser kommer lottas ut till elevkårer i tre olika kategorier beroende på vilken anslutningsgrad de har. Kategorierna ser ut som följer. Mellan 50-75%, mellan 75-100% och de som har nått över 100%. Men kom ihåg att ju högre anslutning ni når, desto bättre pris är ni med och tävlar om. Och glöm inte, under tävlingens gång är det viktigt att ni håller oss uppdaterade via sociala media. Så hashtagga elevkår, pinga eran verkis. Okej, klara, färdiga, värva!